1320 eller 1206 i matte 1C. Så, hur stor andel av en timme är? Ska börja med A. Det är 10 minuter. Det är som är 10 sextiondelar. Så har vi, om vi förkortar det med 10. 10 så har vi en sjättedel. Ska vi ta B. 45 minuter. Och det är 45 sextiondelar. Kan vi kanske använda, om ni ser inte det så, man kan använda 15, men om ni ser inte det så, jag kan börja med 5. Så har jag 9, vad blir det? 12 delar. Och sen 3, sen 3, så har jag 1 3 fjärdedelar. Eller ni kan göra direkt som sagt med 15, det går bra också. C. 3 minuter. 3 minuter. Här vi 3 sextiondelar. Vi dividerar båda led, båda täljaren och nämnaren med 3, så har vi 1 tjugondelar. 60 dividerar med 3 är 20. Nästa del. Har vi 5 minuter. Så har vi 5 sextiondelar. Så dividerar båda. Täljaren och nämnaren är 5. Så har vi 1. Och det är 12 delar.